god morgon. Sundell som du rod, ny dag. Ja. Annika och Peter här. Ja. Nu stannar vi i Borgholms slottsruin. Borgholms slottsruin, jajamän. Vi är på väg upp mot Byxelkrok. Byxelkrok, jajamän. Där vi ska ligga 3 nätter tror vi bokar, va? Ja, 3 nätter ska vi vara där uppe. Vad heter det? Neptun tror jag. Ja, Neptun camping eller något sånt. Ja. Det är svårt att få plats här på Öland nu. Det är, ställplatserna är ju fullbokade, eller också så måste man, kan man inte boka. Nej, och sen är det köer och... De är inte bokningsbara, så nej. Vi chansar inte, utan vi bokar in på camping istället så vet vi får plats. Precis, det är våran sista semestervecka, så vi vill inte chansa att spilla bort massa dagar, utan vi kör här nu på Öland till slutet av veckan. Ja. Sen rullar vi väl hemåt. Norrut. Mm. Så ni får gärna hänga med. Vi ses om en stund. Ja. Hej. Byrums rakar. Sen vet jag inte om vi har något ljud på eller inte. Det får vi se. Ja. Det blåser lite. Bakom oss har vi Blå Jungfrun. Jag vet inte om det syns i den där. Bakom oss Blå Jungfrun. Ja. Ja, det är ett häftigt ställe. Ja. Är det? Verkligen. Så.
lite ljud på. Vi har varit, eller vi är vid, vart är vi någonstans, Annika? Byrumsrakar, ja. Vi har varit här förut för många år sedan, men det var lite knepigt att parkera med husbilen, så att... Men vi hittade en till slut. Vi hittade en parkering till slut. Ja. Och det är Parkster här, vanlig parkering, så att... Det står inte ett förbud med husbilar och... Nej, inget förbud med. Inget klassik bara, eller... Så nu är vi tillbaka i husbilen och då har vi ljud på. För vi tror att vi tar bort ljud från filmen, för det blåste från havet rätt mycket där då, så att ni hör ändå ingenting då. Men nu är vi tillbaka i en varm husbil. Det är nog fasen närmare 30 grader här inne. Ja. Så att vi ska åka vidare nu. Annika, hon redigerar lite bilder på mobilen. Och jag ska gå på toaletten. Vad är det vi ska sen då? Till Byxekrok. Byxekrok ska vi till, alltså det är norrut. Ganska långt norrut på ön, på Öland. Så vi återkommer. Byxekrok. Neptuni camping. Ja, precis. Vi landade där. Och fick en plats långt, långt bort. Mm. Så vi får gå en bra bit och vi ska till servicehuset. Men det är ganska lugnt och fint. Det var ju det vi ville ha i och för sig. Så att, ska jag inte säga något. Nu är vi ner mot vattnet här och tänkte gå in till byn, va? Ja, till Byxekroke. Å andra sidan, jag antar att det är Oskarshamn man ser. Kan det vara kärnkraftverket? Som man ser långt där borta. Precis. Det går ju båtar här över till Oskarshamn i fall, eller färja. Jag vet inte hur lång tid den tar, Annika. Tror du? Kan det ta 2 timmar? Ingen aning. Blå Jungfrun ligger över. Ja, just det. Blå Jungfrun ligger ju rätt över här också. Ja, dit vore ju häftigt att åka över. Om det går några båtar över så man kan... Det går bra. Man ser Blå Jungfrun där nere. Lite längre ut där. Det försvann den bakom allt. Ja, precis. Ja, vi går väl en promenad, Annika. Går in mot Byxekrok. Sen ska jag, för alla som undrar då, så försökte vi cykla här, men Annikas knä håller inte för det. Hon sa ifrån. Hon får alldeles för ont. Jag försökte, men det sa ifrån. Där hon har opererat knät där. Så att vi går istället, för det funkar i alla fall. Känns det som skulle låsa sig. Ja, nej, det är ju dumt. Men promenera går ju i alla fall bra om man går hyfsat fort. Hyfsat fort, sakta. Hyfsat sakta. Inte fort. Nej, men så hyfsat. Ja, jag menar långsamt. Vi går inte så fort. Ja, vi filmar lite, får se vad vi upptäcker. Det verkar vara mycket turistbåtar här. Är det säkert? Det är lite som... Ja, typ Visby nästan. Fast Visby är väl lite större naturligtvis. Ja. Men det är ju samma typ av sommarstad kan man väl säga. Sa du, fröjd för ögat? Ja, det heter det, affären där. Det är en sån här liten shopping. En liten shoppinggata här. Ja, får vi gå och kolla lite, se om vi hittar någonting att dricka kanske. Glas vin eller något kallt, en briser eller? Ja, det är jättefint här. Nej, vi får se. Men det är ju fint här. Eller hur, Annika? Det är fint här. Välkomna in i den blommor. Ja, du är alltid välkommen här. Jag vet inte om jag orkar gå i några affärer nu. Det är faktiskt riktigt varmt. Nu ska vi inte klaga på värmen, men det är bra varmt. Det fläktar lite med det här nere. Jo, det fläktar lite. Ja. Jag säger bara, hade vi inte haft AC i husbilen i bodelen, då hade man ju svimman. Jag hade inte kunnat vara inne i den. Så det var himla tur att vi tog det till även i den här. Det känns som viktigt. Såna här dagar. Och det händer ju ibland. Det är massor med fina båtar här. I hamnen. Vad sa du? Det är bara hamnavgifter för båtarna. Ja, hamnavgifter behöver inte vi betala. För husbilen. Nej, precis. Nej, vi går och letar lite här efter. Kanske något att dricka eller så. Men även om det finns några tidtabeller för båtfärd ut till Blå Jungfrun. Men vi har inte hittat det än, så vi söker väl vidare. Vi tror att man får åka dit, va, Annika? Det har varit så förut. Ja, jag har läst på nätet. Ja, ja. Nej, vi får fråga någon. Annars vet de säkert på campingen också. Tror jag.
presenter och kalla drycker. Vill du ha någonting att dricka nere på byn? Men det verkar inte som det var så lätt att få tag i någon resa, va? Till Blåjungfrun, Annika. Nej. Nej. Man kunde gå in på nät och kolla. Vad hette det? Solkust. Solkust, typ. Solkust någonting, ja. Så nu är vi tillbaka på campingen som vi står. Neptuni camping. Verkar vara väldigt fint, välskött, organiserat. Fast vi står väldigt långt bort. Fast vi står väldigt långt bort, ja, precis. Men vi vill ju ha lugn och ro, så vi fick vi det. Vi är jättelångt bort. Det känns som en bra bit. Ja, så nu ska vi gå tillbaka till husbilen och fixa lite mat, Annika. Mm. Det börjar bli dags för det. Men som sagt, va, det är ju väldigt fint, trevligt. Till och med vackert väder. Eller hur, Annika? Ja. Till och med vackert väder, för en gångs skull. Det skulle bli det imorgon också. Och nu får vi klaga på värmen istället, för nu är det jättevarmt. Ja, det är jättevarmt. Det är jättevarmt. Känns som 25-27 grader. När det gick ner i byxekok så fläktar det ju lite, men ja, det gör det inte här. Nej, det fläktar ingenting här. Så att vi lämnade AC:n på nu när vi gick då. Så förhoppningsvis så är det svalt och skönt i husbilen nu. Vi ska fixa lite mat. Ja, vi återkommer. Vi har gått runt lite här på campingen. Och hittat de viktiga sakerna. Dricksvatten. Tömma gråvatten. Då backar man eller kör in här. Då får vi plats för två husbilar. Och så kan man spola av. Om man vill då. Spolvatten står det här, så att det är förmodligen inte dricksvatten då. Men här däremot så står det dricksvatten, ser jag. Om man vill fylla på det då. Och det finns även en slang här på sidan av vägen med dricksvatten. Men här inne så trodde jag först det var en toalett. Men här är faktiskt, tömmer man svartvatten. Och kan spola rent då förstås. Och tvätta händerna. Tvål och vatten. Och papper. Så det var himla bra faktiskt. Sen går man lite runt hörnet här. För det här servicehuset ligger ju närmare där vi har vår husbil då. Så det är lite mitt i området, kan man säga. Här finns det även då ett kök. Och det är disk och allting här då. Så man kan laga mat här och diska. Så det var väl helt okej. Ett par rejäla diskbänkar. Mikro. Det kan vara en kylskåp, kanske frys till och med. Kan kolla. Nej, det är vanligt kylskåp. Och sen har vi en ugn, vanlig spis då. Ja, ser du fräscht och rent ut. Så det verkar perfekt. Här sitter Annika och vilar lite. Vilar sitt knä. Det är väldigt varmt idag faktiskt. Sen finns det ju massa stugor också då förstås här. Som man då kan hyra. Ja, toalett och dusch är på andra sidan. Jag kan gå runt där och visa. Nej, jag filmar inte inne ifall det är folk där, men bara så att folk har en liten uppfattning om hur det ser ut. Här finns det även dricksvatten, ser jag, på väggen där. Och här var det toa, dusch då. Vänster, damer, höger, herrar. Så det är bra. Ja, men det här är nog ganska nybyggd. Det här, ja. Ja, jag tror det. Det känns som det. Ja. Sen är det mycket grönområden och... Ja, de har nog säkert gjort någon form... Det kanske inte var så här stort från. Man har gjort någon sorts utökning. Men det här känns nyare än det andra som vi kollar på. Så det här är förmodligen byggt senare. Det var ingen riktig reception. Det var typ som ställs i en kiosk. Nej, det var ju ungefär som en kiosk, ja, precis. Men det funkar ju. Servicen var bra. De var jättetrevliga, eller hur? Följde med ut till våran plats och visade och så. Ja, cykla för oss. Så det var ju bra. Sen är det riktiga lås då till elskåpen då. Så att det är ingen som drar ur en sladd. Nej. Så det är bra. Och det är trefas här då. Det är också bra. Så ordentligt med ström i kablarna kan man ha. Ja, nej. Vi går vidare mot våran plats. Det är nog...
Vad kan det vara? 400-500 meter till här, härifrån. 150-200. Jaha, inte mer? Nej, jag vet inte, det är ju här bakom. Ja. Ja, vi ska inte tråka ut med att filma hela vägen, men vi återkommer. Lite orientering här. Så nu ska vi leta efter vår husbil. Du står ju där borta. Ja, jag skojar ju bara. Det känns som vi har gått, här blir det, kors och tvärs, vänster, höger, lite kurvor hit och dit. Ja, det var väldigt långt igen, så att det kanske vi inte skulle välja den här platsen. Inte nu när vi vet. Det var lite väl långt ifrån faktiskt. Men det andra sidan så är det ju himla lugnt och skönt. Det är förmodligen den lugnaste platsen här. Man hör bara lite ljud från fåglar och så. Ja, vi ska till husbilen och fixa lite mat. Och dricka något och så. Jag tror nästan vi sitter inne faktiskt. Ja, i svaret. Det är för varmt att sitta ute i solen. Sitta ute i solen. Ja. Så att, ja. Så det var den här dagen, känns det som. Ja. Sen är det en ny dag imorgon. Får vi se vad det bjuder på då. Så vi hörs imorgon. Nej, men vi hörs väl imorgon, säger vi. Om inte förr då. Ja. Eller god förmiddag kan vi säga. Nu har vi faktiskt cyklat med våra cyklar som vi ser där. Jag har pumpat upp dem och ställt upp justerat sadeln lite, har gjort till Annika då. Vi prövade ju att cykla igår och det gick inte så jättebra, men idag känns det lite bättre för henne. Eller hur, Annika? Ja, lite grann. Så då har vi käkat lite glass här. Jag tänkte bara skulle visa ditt knä då som du opererar, för det kanske inte alla som vet om att du har gjort det då. Men man ser ju ärret rätt tydligt där. Vad är det du för operation har gjort, Annika? Protes. Protes, ja. Helprotes. En hel protes, precis. Och hur länge sedan var det? 10 april gjorde jag det. Mm. Och det blir ungefär 4 månader, knappt 4 månader sedan. Ja. Så det är därför du har haft problem när vi är ute och går och sådär. Och även haft problem med att cykla nu då. Men nu har vi försökt här i alla fall att cykla. Ja, fast det går lite trögt. Det går lite trögt, ja. Men vi tar lite i taget. Nej, men då vet ju alla i alla fall varför du har lite problem med knät. För det är ju inte alla som känner oss eller vet historien bakom. Och det var väl egentligen en av anledningarna till att vi slutade med motorcykel för, vad blir det, 5 år sedan. 4-5 år sedan. Ja, det. Och istället börja med husbil då. För att du kunde inte komma upp och på och av motorcykeln. Så vi kände ju att även det... Ja, även innan operationen var det ju problem, precis. Det är som menisken varit skadad här och ja, släppte. Precis. Nej, så tänkte jag, då har vi berättat det. Så vet ni det, ni som eventuellt är intresserade och tittar. Men idag är det soligt i alla fall här idag. Mm. Det är mer mål idag. Lite mål, ja, men ändå tycker jag det känns soligt och fräscht. Vad är det de här? Var det så mycket mål? Nej, precis. Men det är ganska varmt, är det. Mm. Så vi får se hur vi hittar på mer idag. Nu har vi i alla fall cyklat en liten tur. Får vi se om vi cyklar något mer. Vad som händer under dagen. Jag får öva lite. Öva lite med Annika här, precis. Ja, men lite sakta. Men lite, tar det cykla ner till hamnen igen här. Byxelkrok. Då står båten inne här till Oskarshamn, ja, precis. Färjan är det väl, men den är inte så jättestor, men den sväljer väl ändå en del bilar och husvagnar och husbilar kanske. Så de ska nog snart lägga ut här. Ölandsfärjan. Ja, Ölandsfärjan, ja, precis. Så vi kollade lite igår. Det skulle ta bara 1 timme och 55 minuter att åka över. Nästan 2. Men det var ganska dyrt att åka med husbil. Över 1000 kronor. 1500 till 1000. Ja, så det är ju inte billigare att åka över. Men det är, man slipper i och för sig köra den här vägen runt då. Men, så det är väl hugget som stucket. Vad man tycker är bäst. Det ser ut som de ska lägga ut nu. Nu fäller de upp bogvisiret. Har du? Mm. Som sagt. Och som igår. Mycket fina båtar. Det är himla fin miljö här. Det är väldigt vackert här. Alltså. Det är en riktig sommaridyll. Eller hur, Annika? Ja. Verkligen. Wow.
Annika är här och beskådar. När de lägger ut. Baken där, akten. Ja. Kör den i här fram. Så nu är de snart på glid. Den börjar. Nu börjar jag släppa där på sidan, just det. Bilar den får, för det är inte så stort. Jag vet inte, det står kanske där i många de tar. Jag menar precis tuta loss här. Jag hann inte filma. Jag hoppar till. Kanske gör det igen bara för vanliga småbåtar. Ja, det är ju så. Den här är ju lite större än de här småskuttarna runt omkring. Nu är det så. Nu är han på rull. På glid säger man väl. Om knappt 2 timmar, då är de i Oskarshamn. Ja, de kör året runt, va, med den här? Visst gör de det? Det går väl inte så ofta på lågsäsong, om man säger. Nej, det är mer under sommar. Sommartid, ja. Precis. Det är mer turister och sånt som åker. Ja, det lär det ju vara. Han måste ju backa ut. Han backar nog ut. Måste ju vända sig, han har väl, vi vill ha fören ut mot där så. Ja, i färdriktningen. Precis. Jag trodde de var större än de båtarna som gick faktiskt. Ja, jag trodde också att de var lite större. Ja. Men den sväljer väl ett gäng bilar och så. Mm. Uppenbarligen, för det stod ju lite bilar här tidigare när vi var här igår, var det? Inte hur många det kan vara. 20 kanske, 30. Sen börjar spåna. Ingen aning. Ja, men sen börjar spåna personbilar. Ja. Men det var ju någonting med, det var ju någonting med meter också. Jag vet inte om man fick vara över 7 meter, så det du kan ju inte alla husbilar. Nej, för det är kanske, men är man med husvagn så måste man ju vara över 7 meter. Ja, det har du. Ja, men precis. Vi såg en husvagn nu, va? Ja, det var husvagn. I slutet där på när man hade kört ombord. Det var lite. Han måste väl lämna företräde, antar jag. Ja, för den stora, ja. Störst kör först, hör för mig det. Ja. Är det inte så? Nu börjar han köra framåt i alla fall. Ölandsfärjan. Jag tyckte det stod någonting på fram där. Solsidan tyckte jag det stod. Kanske det här som är solsidan då? Ja, eller om det är de som kör. Ja, jag vet inte. Kanske det var. Alltså det där man går in och bokar. Och ja, det kanske det. Det är möjligt. Ja, hej då säger vi till Ölandsfärjan då, som är i Oskarshamn om ett par timmar. Ja, vi är ute och går på piren här då. Lennart Brolins pir, tyckte jag. Hette den det? Ja. Lennart Brolin, jaha. Jag tyckte det stod det. Okej. Sidan där. Ja, det är trevligt att ha en pir namngiven efter sig. Mm. Och sagt då. Det finns ju en badplats här också bredvid. Som vi såg här rakt framför oss där vi filmar nu. För den som känner för det. Lite längre bort där ser man även Blå Jungfrun igen då. Som man ser i stort sett överallt här när man tittar utåt. Så nu traskar vi lite på piren här. Nu är Påskön där borta. Ja, jag sa just det. Blå Jungfrun eller Påskön som den även heter. Precis. Det var ju lite trickigt att ta sig dit, så att vi hoppar nog det den här. Jag läste liksom den här resan. Terrängen var speciellt bra och mycket backigt och mycket. Ja, läste om inte så bra för dina knän. Eller för ditt knä, ska jag säga, men du har ju ont i båda knän i och för sig. Nej, sen var det ju det att det går ju, alltså det är ju ingen sån här resa som man bara kan boka här i hamnen, utan får man gå in på, vad det heter, deras hemsida där. Ja, antingen Blå Jungfrun, som jag kommer inte ihåg, bolaget hette som körde dit. Solkusten tror jag det hette. Solkusten. Ja, men vi kanske tar det ett annat år. Ja, där åker man till Blå Jungfrun. Här är det tydligen, ja precis, nu har vi hittat det också. När nu, väl, när de kör dit ut till Blå Jungfrun då, Påskön, så går de tydligen härifrån. Har vi hittat här ute på piren. Ja. Men det tar vi ett annat år, Annika. Mm. Ja. Just nu går vi bara och promenerar ut här på längst ut på piren här som man kan komma.
faktiskt. Blåser lite mer här ute. Man känner det direkt när man kommer ut en bit. Ja, det blir lite mer öppet hav. Ja, exakt. Det är lite båtar i rörelse. Ja. Lite folk. Vi är ju längst upp på piren, Annika. Mm. Och vad sitter vi och kollar på? Jo, vi sitter och kollar på Gotlandsbåten. Ja, som går från Oskarshamn. Från Oskarshamn till Visby då. Mm. Och vi pratade just med en kvinna här också. Det var hennes son, va? Ja, var det sonen? Det var sonen och, eller kanske, nej, det var nog sonen och barnbarnen, tror jag. Ja. De skulle åka härifrån i ribbåt till Stockholm. Och hon vinkade adjö här åt dem. Och, hon bor bara i stenkast härifrån. Man ser ens hur hon visar huset härifrån. Hon bodde här och hon tyckte det var lite trist på att bo här på vintertid. Då. Så hon varit ensam. Ja, men sommartid hade, är det ju. Jag vet inte vad hon hade köpt lägenhet. Uppe i Stockholm någonstans. Hon var uppe i Stockholm. Täby tyckte hon så. Ja, ja. Hon tyckte det var ensamt här på hösten och vintern. Hon varit ensam. Ja, det förstår jag. Det måste vara tråkigt. Jo då, så att Gotlandsbåten går förbi här mot Visby. Så det är ju, nu sitter vi så långt ut man kan i alla fall på den här piren, ja, heter det, precis. Men det är ju fint. Var inte så blåsigt heller, så jag tror att ni hör vad vi säger i alla fall. Mm. Annars har det ju varit storm ibland. Påsken rätt fram. Ja, men den är redan filmat. Blåjungfrun. Blåjungfrun. Det är verkligen stilla här. Skulle vi haft med oss lite fika också. Jag har kunnat sitta där. Det är bord och stolar här som man kan sitta här ute vid. Längst ut på piren här där vi sitter nu. Så nu vänder jag kameran inåt här mot land igen. Men vi tänkte skulle se om vi hittar något ställe och äta något lättare på oss, har vi. Eller hur, Annika? Kan vi äta middag lite senare i bilen? Vi har inte ätit någonting idag än. Nej, det var lite fika, och lite drickyoghurt var det. Och lite kaffe har vi fått i oss. Ja. Oj, halvet. Den är halvet. Ja, drick yoghurt och kaffe så. Ja, ja, så vi låter väl Gotlandsbåten åka då. Baka här så hittar vi ju då massor med fossiler då, i stenarna här som... Stenblocken. Stenblocken, ja, precis. Det är lite fascinerande. Både jag och Annika tycker det är fascinerande. Att de här djuren då levde väl för många miljoner år sedan. Flera miljoner år sedan. Flera hundra miljoner år sedan förmodligen. Jag tror inte vad det är för djur. Ja. Vet han vad det är för djur? Som sagt, man ser dem väldigt tydligt då. Det är lite häftigt att tänka då att de här djuren förmodligen levde när dinosaurierna levde på jorden. Och vi människor inte fanns ännu, vad vi vet i varje fall. Så alla de här stenblocken här är då som sediment som har fångat in de här djuren en gång i tiden. Så de har blivit helt... förstenade. Det är häftigt. Jag tycker nästan man hittar på varenda sten någonting här. Efter, vi går ju här promenaden ut på piren här. Tillbaka idag, Annika. Ja. Och du har ju fyllt år för två dagar sedan. Eller tre dagar sedan. Två dagar sedan är det. Två dagar sedan. Ja, och sen tänkte jag vi skulle fira då att du har faktiskt cyklat nu med ditt opererade knä. Och det gick faktiskt okej. Och det är ju värt att fira med lite bubbel. Eller hur? Ja. Jag ska öppna den här med höger istället, som jag är högerhänt. Då tänkte vi, då måste vi ju ha en liten bubbel på det. Är du beredd då? Ja. Tjo! Tjoej! Så nu tar vi lite bubbel och mat. Ja. Hej så länge. På en liten kvällstur med cyklarna här då. Men de är ju lite... De känns ju vingliga de här. Det är så kort hjulbas i de här så vi sa det. Det är inte de perfektaste. Inte de perfekta cyklarna. Eller hur? Men det är de vi har med oss nu. Sen får vi se om vi köper ett par andra längre fram, Annika. Eller hur? Kolla lite på. Ja, de är vingliga sen i sadeln inte perfekt. Vi har ju för sig satt på en extra sån här sadel från Biltema. En lite tjockare då. Vaddering, men man får ju rätt ont där bak, alltså det är inte så optimalt. Nej, vi kollar här, vi sa just det, jag undrar om det är en vacker solnedgång här sen om några timmar. Det kanske det blir. Men det är vackert här ändå, det behöver inte vara solnedgång. Det är nog visst med att stå så här vid kustsidan vid vattnet, eller hur, Annika? Ja. Det är en speciell miljö faktiskt. Väldigt fint, vackert.
Men då har vi i alla fall cyklat en liten bit fram och tillbaka. Vi vände lite längre bort där, så nu ska vi tillbaka till campingen då. Så att vi ses senare. Andra sidan så blåser det ju inte lika mycket då, eller det går inte lika mycket vågor ska jag säga. Så det är lite lugnare här på, ska vi kalla det för, insjösidan eller något. Eller vad säger du, Annika? Ja, jag vet inte vad hon säger. Det är som en vik här bakom ja. Ju. Men just där vid Östersjön, där var det ju ganska höga vågor. Mycket vågor och blåste rätt kraftigt. Så jag vet inte om ni hör det vi berättar där. Annars får vi ju spela lite musik där istället. Blåsten är inte så rolig i mikrofonen. Nej, men här är det väldigt lugnt faktiskt på vattnet. Man känner sig rätt liten. Ja, man känner sig rätt liten när man står bredvid fyren. Fast lång är jag nu. Ja, vi tänkte vi skulle ta en sväng dit också. När vi ändå är här. När vi ändå är här, ja, innan vi åker hem och åker in mot fastlandet. Precis. Ja, vart är vi nu då, Annika? Ölands södra udde vid Långejan. Långejan, ja, precis. Det är brorsan till Långe Erik det. Storebror. Ja, den här är nog större va? Den måste den vara. Vet inte hur hög den där är. Kan den vara 50 meter? Eller kanske något liknande. Det står väl här någonstans. Vi får kolla. Det var betydligt mer folk här va, i fall. Se om det står något här. Ja, det är väl bara om man ska gå upp där va? Sveriges högsta fyr är det i alla fall. Är det? Mm. Det är öppet 10-18 idag då. Mm. Det är 1 augusti idag så att... Ja. Det är mycket fågelliv här och ja, fågelskådare och massa annat. Se vad det står. Det är lite mer folk här, Annika. Ja, det är fågelskådare och jag sa just det. Ja. Ja, fåglar. Ja. Badande kor var det också. Va? Badande kor såg vi också. Många fågelskådare ser det här. Ja, det är det ju. Och restaurang också finns det ju. Fik. Ja, men den är rätt stor här. 42 meter tror jag att den är. Var det 42 meter? Jag tror det. Det kändes som den var kolossalt mycket mer när man står här nere vid foten. Ja. Måste bort och titta om man ska. Ja. Ja, men det är fint väder. Och varmt. Gud, trevligt. Jag sa det när man skulle filma uppåt så här. Oops. Det är nästan som man tappar baklänges här. Ja, den är maffig. Då säger vi väl hej då till Öland va, Annika? Ja. Det kan vi väl göra. Vi har varit på norra och södra. Ska vi röra oss mot fastlandet? Ja.
åka över Ölandsbron mot Kalmar då. Så vi lämnar kossorna här. Nu ligger det 5 stycken här och käkar lite. Eller vilar gör de. Se kossor får på vägen och åker här sen. Det kanske vi gör. Går ju icke precis vid vägrenen. Precis. Det var ju sådana här färis där. Så att... Och Långe Jan lämnar vi åt alla andra.